Ja, det är bra TV. Det är lite svårt att se igenom kameran. Ja, vad skoj man kan ha med en kamera. Ja, du får en valium. Nej. Ja, vi mover titt. Nej. Det är någon som vill ha kort. Ja, det är ju den här. Nu får ni något bra kort. Åh, ett sko! Det behöver du sist. Nej, ja, nu sist, ja, men... Och en. Åh, det var ett foil här. Vad bra. Nu går vi plus. Det är inte särskilt bra, men... Det är lite fickor över här. Nej! Jag får se inte så mycket. Pestilence. Vi behöver den här, så behöver vi mage pain armor och så och gauntlet. Och gauntlet. Så har vi, gör vi en så här honsamling av kort. Jag måste springa. Wow. Det är väldigt sött, tycker jag. Nej, han är inte fan. Ingen grej. Jag har inga fördomar om indier, men du är ju fan som en i alla fall. Indien. Som en indier. Jag som indier. Jag har inga för... Indier. Nej, det var inte det. Jag kan bjuda dig. Gillar de också dig? Jag tror det var kristian. Nej, indier hatar mig. De hör inte vad jag säger. Det är precis som du. Du hör aldrig vad jag säger. Det är för att du mutar oss hela tiden. Ja, men du hör inte ens när jag säger vad jag säger. Ja, det är guld på P3 för att dra. Jag såg vad med Magic. Vad ledsen jag blir. Jag slår mitt. Ja, det är banker blev nu, eller? Banker och Rogue. De fick jävligt mycket svårt. Fast Gearsmith blev också helt broke. Det här kortet var typ helt sick. Hur då? Läs på Epic Dude Maker. Läs på Epic Dude Maker. Jag får kolla på den bilden. Jag känner igen det där. Nej, det var ganska bra. Arkless kort. Åh, det är läckigt som gjort det här kortet. Yeah. Ja. Det står under namnet på den. Låna ut lite till, för han behöver pengar. Låna ut bra lite jobbet. Till. Du är den som lånar ut pengar mest, så gör det. Ja, dumma kamera. Dumma kamera. Han har aldrig gjort det annars. Joppe blev ägd. Ja, det sitter fina så. Joppe lånar ut. Okej, Joppe lånar ut nu. Jag får ta upp honom. 7 är 14 plus 2 är 16. Ja. Vill du göra någonting? Ja. Vad drog man idag? Vill du göra något? Den sämsta av dem. De lade de här vinklarna som sagt. Det är väl... Jag har dödat båda. Nej, det är lite på båda. Och sen så har jag kastat kursen på dig. Strog jag bort? Jag har faktiskt en blockig party. Jag kastar kursen på dig. Jag blockar honom. Jag dödar honom. Sen dödar han. Jag slår alltså 10, 11, 12, 13. Sen, jag har 2 pågående och 2 vanliga och en beta. Okej. Den här är fan cool. Jag gillar artworken med den. What the fuck? Läs på den. Du vet, den här var helt bruten. Du vet den här gubben som gainar 4 liv när han kommer in i spel. Eller 3 liv, vad fan är för 6. Du tar upp honom och lägger honom under och sen tar du upp en annan till handen. Typ plackar eller vad fan som helst. Helt broken den. Vilken tjej? Åh, oh, vilken som ser ut som Jack Sparrow. Men det är kanske det jag ska lätta. Nej, jag tror inte.
Epicurious mamma jamma. 6 som är 666 och den har 6 oh, wow. För att få ut den. Wow. Väldigt mycket 6 på det här kortet. Jävlar, jag tror jag känner. Oh, herregud vad mycket text. Den terminatade gubba. Den får ju också 666. For the rest of the game if your opponent plays a card you may reveal the remove card if it has the same name. If... Låt Daniel öppna lite också då. Var det ingen som fick han i kalsonger eller? Jag tror att han har tagit han, med, han som blir utjagad och har blommor i handen. Nej. Vilket menar du? Han som är en soldier. Han har soldier. Blommor i handen. Han har blommor i handen. Vi sorterar dem i Rogue Banker. Han har blommor i handen. Ja. Han finns med i alla fall. För han blir utjagad och bara så blir han helt förbannad. Ja så kanske då. Jävla cool i alla fall. Så jävla inte långa lanser. Det är på mig nu, jag har faktiskt inte sagt långa lanser för hela jävla skiss. Hur mycket den här säsongen. Oj, oj, oj. Snäpp. Det var mycket tid då. Nu får jag inte säga det. Fan, den bästa säsongen hittills. Det är jävla skönt. Kanske inte jag säger det mer. Nej, det skönt. Kanske jag hittar en ny catchphrase. Nej. Finns ingen bättre catchphrase. Som om du skulle kunna komma på en egen catchphrase. Ska vi inte vara egna? Ja, men det är inte du som kom på det. Som om du inte säger ord som folk har sagt innan dig. Men jag kallar det inte min catchphrase efter att jag har sagt det i alla fall. Har du och sett den nya samurajen? Är det nästa set? Nej. Nej, det är nästa. Ja. Har du sett den? Wrath of the Northern Gods. Vad tycker du om den? Jag läste din blogg. Gött, för den är grym. Ja, fan, en extra special samurai. Ja, du, det är som du säger. Vad ska skaffa gateways nu? För de kommer ju öka som fan. Oh nej, sätt inte ut det. Nej, jag ska skaffa gateways. Du får skaffa gateways snabbare, för jag lägger upp det här i morgon. Oh, fuck yeah. Ja, och där har vi vår hemsamarit som så snällt ut och vispar runt lite på golvet. Det är inte vi som är galna. Det är, vi är inte galna, inte, vi har försökt. Vi är vilda. Vilda är vi. Ser du inte hur jävla vild Joppe? Han sitter där och är jävligt vild. Det är som han har suttit och bara klunkat i sig tjock från en jävla brandslang eller något. Hallå? Helt galen igen. Jag menar vild. Vild. Vilken tyngd att ta det ut? Jag har alltid vild. Det är bra kort. Åh, ett sko! Det behöver du sist. Nej, ja, nu, sist ja, men... Och en. Åh, oh, det var ett foil här. Vad bra. Nu går vi plus. Den är inte särskilt bra, men... Nej! Fast inte så mycket. Oh, pestilence. Vi behöver den här, så behöver vi mage pain armor och så och gauntlet. Och gauntlet. Så har vi, gör vi så här honnesamling av kort. Jag måste springa. Wow. Du, det är som du säger, vad ska skaffa gateways nu? För de kommer ju öka som fan. Oh nej, sätt inte ut det.